Hej alla brittar! Jag vill bara berätta att ni får inte glömma att kolla in min engelska kanal. Jag släppte redan igår ett klipp där, på engelska såklart. Men jag känner så här, det är ju lite segstartat när man startar en helt ny kanal utan några prenumeranter. Eller prenumeranter hade jag inte, jag vet inte hur mycket jag är uppe i nu, 200 kanske. 500? Nej, jag vet inte. Men det är ju en stor skillnad mellan den här kanalen, det har 10 000 prenumeranter. Men jag vill bara säga att ni borde typ prenumerera på den kanalen. Gilla klippet. Skicka vidare klippet på engelska. Även om ni inte kan engelska. Så att det blir större och att det växer lite mer. Och att jag når ut till hela världen. Där jag kan sprida mitt budskap om stunden jag ska vara på. Följ i alla fall den kanalen. Prenumerera och kolla de klippen som kommer upp där. Det kommer ju inte upp lika ofta som på den här kanalen. Men då har man ju någonting att se fram emot i alla fall. Och vänta på. Men gör det nu! Tjololo! Här ett litet smakprov också på vad det är på klippet. The island of Yuri was once nothing more than a desolated rock in the cold dark sea. What? Until shut up! One I'm in this! And stormy night, shut up! A star struck down. My name is Avis. I'm here and I'm going to talk to Justin Moreland. Hi! You must be Avis! Okay, so this is Moreland. Watch out for the GED construction site. You must kill Mr. Campbell. Die, motherfucker!